Före matchen mot Österrike i början av oktober hade vårt fotbollslandslag förlorat i 4 av säsongens 7 matcher. Pressrosorna kring den enväldige förbundskaptenen Orvar Bergmark hade börjat vissna, och det var tydligt att publiken nu som produkt av en rad experiment hade krav på ett lag som kunde spela och som kunde vinna. Österrike kom från en oavgjord match mot Finland. Nu ställdes laget inför en svensk elva som på pappret var en intressant blandning av gammalt och nytt plus Ove Kindvall, som lånats tillbaka från sin holländska proffsklubb. Det blev en glad match ur svensk synvinkel. Efter dryga 20 minuters spel trillas bollen från Tom Turesson till debutanten Rimbo Lundblad, som kallt klipper in 1-0. Med det försvann respekten för motståndarna, och för att citera Ritola så spelade det svenska laget i fortsättningen smokingfotboll i hög kanna med blomma i knapphålet ideligen. Därför kunde österrikarna vara belåtna med att ligga under med endast 1 mål efter första halvleken. De flesta trevligheterna infann sig i andra halvleken, som började med några ögonblicks dramatik. Nildén råkade fälla en motståndare nära mål med straff som följd. Lagkaptenen Glechner klev fram och smällde till, men bollen tog som ni såg i stolpen, och därmed var faran över. I 58:e minuten startade Agne Simonsson i trängt lägen vandring ända från mittlinjen. Han passade i rätta ögonblicket, och med Ove Kindvalls hjälp satt tvåan i den österrikiska buren. Under matchens sista halvtimme skapade en mycket väloljad svensk kedja stora chanser på löpande band, och hjärnan bakom de flesta attackerna var Simonsson. Tom Turesson var också en nyttig länk, och här ger han Ove Kindvall chansen till 3-0, men målet blir underkänt. Istället fick Turesson själv chansen kort efteråt, men han rusade fram och nådde en boll från Ingvar Svensson, och därmed var ställningen 3-0. Och 4-0, det gjorde också Turesson. Med det var den svenska måltillverkningen över. Det fanns ytterligare ett par feta chanser under andra halvleken, där österrikarna oftast blev utspelade. Som helhet spelade laget säsongens bästa svenska fotboll, och alla gladdes med Orvar Bergmark, som nu lyckats plocka ihop ett lag med framtidshopp. Att Österrike i matchens slutminuter lyckades göra ett reduceringsmål förtog inte den allmänna glädjen i Solnas fotbollsstadion. Med 4-1 mot Österrike var det bäddat för ett gott eftersnack, och mycket av värdet ligger ju där, inte sant?